Årets barnmusik. Artisterna knyter sömlöst ihop ord och toner från en uråldrig jiddisch tradition med den verklighet där dagens barn lever. Det är lekfullt, svängigt och vackert. Och vinnaren i årets barn heter Louisa Lin och de jiddische kapeje. Ni får komma närmare här. Grattis. Tack snälla. Hur känns det här? Var det förväntat? Det måste det vara. Alltså, vi har verkligen, hela dagen har vi pratat om att... Vi kommer... nej, inte alls. Alltså faktiskt så... Nej, vi vet ju mycket väl om att det är 25% chans, har vi sagt till oss själva hela tiden. Men det här är ju fantastiskt. Alltså vi är så jäkla glada. Ja, Gud vad roligt. Den finaste kategorin också. Ja, det tycker jag. Alltså det är så härligt. Det är första gången jag vinner pris i alla fall. Jag med. Så, nej, alltså, precis. Så här, jag tänker att det är där man ska börja med barn. Ja. Musik. Ja. Och sen nästa år så vinner vi jazzen. Ja, precis. Och nästa år och sen så fortsätter vi. Hiphop kanske. Ja, vi får se. Vad betyder det här för er då? Hur känns det framåt och så, tänker jag? Jag kan ju bara säga att för jiddisch, jag som sysslar med jiddisch musik, så är det här faktiskt lite historiskt. Mig veteligen så har inte jiddisch någonsin fått komma in i såna här tillställningar tidigare och vunnit priser. Så det är väldigt stort och väldigt fint. Det är en liten historisk dag faktiskt. Mm. Och sen så självklart, så, ja, jag är otroligt tacksam, otroligt glad. Det är underbart. Fantastiskt. Ja, det känns väl bra. Ja, helt underbart.